Så där. Då vem som löser en ekvation här då med kvadratrotsmetoden. Är lösningen och svaret korrekt? Ja, vi kan ju snabbt se här. Någonting upphöjt till 2 lika med 16 tar kvadratroten ur på båda sidor. Plus minus kvadratroten ur 16. Där försvinner parentesen upphöjt till 2. Så det där ser ju okej ut. Sen kvadratroten ur 16, det är 4. Ingenting annat ändras, så det är ju också okej. Sen så finns det 2 alternativ. Jag tar först den positiva lösningen plus 4. Och så sen addera med 5, får 9. Ja, det är rätt. Tar den andra, minus 4, addera 5. Yes, det är rätt. Och minus 4 plus 5, det är 1. Ja, det ser ju okej ut. Så jag skulle säga att lösningen är okej. Och vi kan ju också verifiera svaren. Vi kan kontrollera svaren här. Så kontroll här då. Vi kan börja med x1 är lika med 9. Då har jag vänsterledet här då, är då 9 minus 5 i kvadrat. 9 minus 5, det är 4. 4 i kvadrat är lika med 16. Högerledet är lika med 16. Så vänsterled lika med högerledet. Lösning OK. Sen tittar jag på den andra som var då 1. Så får jag att vänsterledet är lika med då, vad har vi då? Jo, då har vi 1 minus 5 upphöjt till 2. 1 minus 5, det är detsamma som minus 4 upphöjt till 2. Och ett negativt tal multiplicerat med sig själv, det är ju positivt. Så här har vi också 16. Och högerledet, ja det är 16. Så vänsterled lika med högerled. Så lösning OK. Så svar. Lösning. Och svaren är korrekta. Sådär. Och om man bara kontrollerar svaren så skulle det kunna vara så att av någon outgrundlig anledning så gör den här personen som löser ekvationen ett fel på ett sådant sätt så att det inte påverkar slutresultatet. Jag har sett det ske någon gång. Så det kan hända. Så därför så vi brukar jag vilja kontrollera hela den här lösningen och svaren. Så att man har båda som en kontroll. För det kan vara någonting som har blivit fel i själva lösningen. Som inte fångas upp genom att svaren av någon konstig anledning. Att man gör något fel som tar ut varandra så att man får ett korrekt svar. Och då är ju lösningen inte korrekt. Även om att man har råkat få rätt svar. Då är det bara tur att svaren blir som de blir. Men i det här fallet, ja. Egil här har löst ekvationen korrekt. Och svaren är korrekta.